Hallå, hallå! Det Knus här och välkomna till en ny video. Och ja, jag är några veckor för sen med detta. Jag har haft lite annat att stå i och så. Men i alla fall, nu till påsken. Kom eller kan ni fylla 5 år? Olé, olé, tjalala och whatever. Och vi kör en 24-timmars stream som börjar den 23 april. Det är en fredag klockan 18.00 och slutar klockan 18.00 lördagen därpå på Twitch. Vi ses där. Ha det gött. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!